Ja. Vi ska återgå till humlen. Ja, äntligen. Humlor eller hummel eller humla eller vad det nu var. Hummel. Ja. Så här var det. Lite tidigare när vi pratade om humlorna med Björn Cederberg så berättade Björn att förra året så var det så himla kallt och varierat i temperaturerna så att det blev färre humlor i år. Och då undrar man ju såklart, Björn, vad är det vi mister när vi har liksom mist en humla? Ja. Vad är de bra för? Ja, men precis. De är naturligtvis bra för pollination av våra alltså det som vi äter. Mm. Det är bär och frukt, men också alla ärtväxter nästan, som måste ha pollinering. Och dessutom alla vilda växter som har blommor. Mm. Humlorna är vår viktigaste pollinatörsgrupp. Och de har ju minskat jättemycket. Mm. Ängsmarken är försvunnit. Herbicid, alltså växtgifter för ogräsgifter, Roundup, i all stråsäd och i all rapsodling nästan så har det varit neonikotinoider som man bekämpar skadeinsekter med och som drabbar humlor väldigt hårt. Mm. Men det här har alltså minskat blommängden, mängden resurser för humlorna och då har ju de minskat naturligtvis. Har du sett B-movie? Den är inte på riktigt. Nej. Men jag får den känslan animerad. När jag lyssnar på det. Animerad film, men fin, jättefin, som visar hur tråkigt det skulle vara om vi inte hade några pollinatörer. Ja. Jag måste säga en sak. Det var jätteläskigt som vi pratade om innan lite grann kort, om att de har försvunnit humlorna i södra Europa på grund av uppvärmningen. Ja, och prognosen är att det blir ännu mycket värre. Mm. För att humlor är köldadapterade. De vill att det ska vara lite svalt. De finns uppe i fjällen och sånt där. Men åker vi på semester till Kreta så ser vi inga humlor, eller Spanien. Mm. Det är bara någon enstaka art. Jag vet att jag inte ens har tänkt på det, men det kanske är så att man ser dem mer här hemma i Sverige än vad man gör när man är nere i södra Europa. Ja, det finns mycket färre arter där. Och som du säger, det var några arter som drabbades av svält och blommor som frös i fjol. Ja. Då är det så finurligt att det finns något som man kallar för biologisk mångfald, alla vet. Och i det här fallet, när det gäller humlor, så är det kanske 15 arter i varje landskap som sköter den här ekosystemtjänsten. Och är det några som fallerar, då rycker andra ut. Och då vet jag en rolig sak om dig, att du är mannen bakom upptäckten av en ny humla. Ja, det var inte jag, inte ensam. Jag vet, men du är faktiskt en del av det. Ja, en liten del. Berätta om det. Det är nämligen så här att en ny humla har upptäckts i Sverige på Öland, södra Öland. Och den heter numera vitnoshumla. Ja. Och det kanske vi har en bild på, jag vet inte. Det vet jag inte, vi får se om det vitnos. Dyker upp. Ja, det kanske dyker upp än. Och de är jättetrevliga. Den har spritt sig från björktajgan i Ryssland och Östeuropa längs Östersjökusten. Ja. Och så sen ändrat sitt beteende. Mm. Så att den tycker att det är bra också med lite andra typer av marker. Öppna marker. Klar, inte bara skogen. Visst är den fin? Jättefin. Och tänk att du är en del av upptäckten bakom detta. Ja, och vi tror att den här kommer att sprida sig. Mm. Och det är ju väldigt intressant att följa. Ja, men det år. Måste du göra och så måste du komma tillbaka och berätta om det. Ja, jag gärna. Det är så roligt att ha dig här. För det är, jag har aldrig träffat en sån stor hummelälskare i hela mitt liv innan jag träffade dig. Bra. Men du var ju en själv redan från början. Men du var värre. Det är också vad de flesta är. De tycker att humlor är gulliga. Och kan man göra någonting? Ja, men nu förstår vi mer än att de är gulliga.